Där. när jag såg den här uppgiften så tänkte jag Åh, vilken rolig uppgift! Den här är lite spännande att lösa. När får vi en dubbelrot? Vilket A-värde ger en dubbelrot? här? Det vi får göra här då är att skriva om den så vi kan använda pq-formen. Så jag skriver x upphöjt till 2 plus a. Sen får jag subtrahera med 4ax på båda sidor så jag får minus. 4ax här lika med 0. Jag sorterar om de här. Den här innehåller ut X. Så det här är min andra term. Så, så här ser min andra gradsekvation ut. Minus 4ax och så sen plus A är lika med noll. Och a ett här då, det är en konstant så vi kan köra pq så Jag får att x är lika med en halva koefficienten före x med ombudtecken. Det står ett minustecken här. Här blir det plus. och Hälften av 4 A det är 2 A. Sen är det plus minus och så sen har vi kvadratroten ur. Och sen är det 2 A i kvadrat här och så sen plus A, det blir minus A här. Sådär. Och hemligheten bakom det här det är ju att eh, för dubbelrot måste eh, det som finns här inunder under rotentecknet. Eh, jag skriver med parentesen här nu. 2 A upphöjt till 2 minus A. Bara lika med 0. För då får jag någonting 2a plus någonting och 2a minus någonting. och a är ju inte noll så jag vet att den termen inte är noll. Men det ska vara ett positivt tal. Så då får jag ta och utveckla det här. Så då får jag 2 upphöjt till 2. 2 upphöjt till 2 det blir 4a upphöjt till 2. Minus a är lika med noll. Och nu ser jag att båda termerna här innehåller ett a. Så jag faktoriserar ut ett a. Så får jag a, parentes. 4 a minus 1 är lika med noll. Och det första a som gör att jag får en dubbelrot det är om a är lika med noll. Men nu är ju a större än noll. A större än noll gör att denna Lösning ej fungerar. Eh, vi kan kalla det för en falsk rot eller så där om vi vill. Men den, den finns inte i vårt intervall. A1 skulle vara större än 0. Här får jag lika med 0. Sen har jag 4a minus 1, så jag sätter 4a minus 1 lika med 0. Adderar 1 på båda sidor så får jag att 4a är lika med 1. Jag dividerar med 4 på båda sidor får att a är lika med en fjärdedel. Och en fjärdedel det är större än 0, och här har vi vårt a. Då. Så svar: a är lika med en fjärdedel. Och Det är alltså en fjärdedel som A som ger en dubbelrot i den här ekvationen som jag började med. Roligt!